Kanske har du upplevt att någon kommer nära och presenterar sig med namn och att det blir ett speciellt ögonblick. Kanske var det den gången hjärtat slog lite extra och du var eller kanske blev kär. Eller kanske var det en upplevelse av att personen inte alls var som du hade förväntat dig. I våra dagar är namn mer som en slags etikett, en slags märkelapp. Jag som har fått namnet Fredrik inser att det egentligen inte är så mycket mer eller säger så mycket mer än bara att peka på mig och alla andra som heter Fredrik. Använder man mitt efternamn också så blir det mer specifikt. Men i Bibelns värld har namn en större betydelse och innebörd. Där kopplas ofta namn och person tätare ihop. När vi pratar om Gud, vad menar vi då? Många människor i världen tror på någon slags Gud eller gudomlighet. Men det kan vara väldigt olika vad det egentligen innebär. Jag vill läsa för er ett av mina favoritavsnitt i det gamla testamentet. Där presenterar Gud sig för oss med namnet Herren. Men han berättar också för oss vem och hur han är. Han visar för oss sitt väsen. Vi ska läsa om den gången som Mose bad om att få se Herrens härlighet. Han ville veta mer. Och Gud svarar med att möta honom på berget Sinai. Och så säger han så här. Herren, Herren, en barmhärtig och nådig Gud, sen till vrede och stor i nåd och sanning. Han bevarar nåd mot tusenden och förlåter brott, synd och skuld. Men låter ingen bli ostraffad, utan låter straffet för fädernas missgärning drabba barn och barnbarn till tredje och fjärde led. Då böjde sig Mose hastigt ner mot jorden och tillbad. Så vem är den Gud som är Herren? Ja, här får vi en viktig glimt in i Guds väsen. Han är en barmhärtig och nådig Gud. Han är sen till vrede och stor i nåd. Han är den som bevarar nåd mot tusenden. Han är den som förlåter brott, synd och skuld. Men han är samtidigt den helige som inte ser genom ögonen med synd och orättfärdighet. Utan han är faktiskt också den som straffar den. Och så ser vi hur Moses reagerar. Han faller ner och tillber. Det är liksom det enda svaret på en sån fantastisk uppenbarelse av vem och hur Gud är. Och den här händelsen blev avgörande viktig för hela Israels och nu också kyrkans tro. Att Gud är så som han säger att han är. För Mose själv blev det här viktigt. Gud, du har presenterat dig för mig, jag kan räkna med det. Och under vandringen i ödemarken så hade Mose fått lära sig att lita på Gud. Och när Israels folket kommer till gränsen av det land de hade blivit lovade av Gud, så insåg de att det var, precis som Gud hade lovat, ett gott land. Men de tror inte att de kan inta landet. De är så små i egna ögon och det fanns jättar där. Folket ser på sig själva och inte på Herren. De klagar, gör uppror och gör sig klara faktiskt att vända om till Egypten igen. Tillbaks till slaveriet. Då läser vi att Mose går i förbön för folket. Och han ber så här. Nej, låt nu Herrens kraft visa sig stor. Så som du själv har sagt. Herren är sen till vrede och rik på nåd. Han förlåter missgärning och överträdelse. Men låter ingen bli ostraffad. Utan låter straffet för fädernas missgärning drabba barnen till tredje och fjärde led. Förlåt nu folkets missgärning efter din stora nåd. Så som du har låtit din förlåtelse följa detta folk allt från Egypten och ända hit. Det som Mose gör är att han tar fasta på det som Gud har presenterat och sagt. Och han använder det i bönen tillbaka till Gud. Och Guds respons blir att han förlåter folket enligt ditt ord, säger han. De ord som Mose hade vänt tillbaka till Gud, Herren.
Han är verkligen så. Gud är barmhärtig och nådig. Men vi kan ofta göra Gud och hans nåd och barmhärtighet så liten och begränsad. Det får vi ett exempel på i profeten Jonas bok. Han får besked av Gud om att predika för hedningarna i Nineve, Israels fiender. Efter en hel del omvägar, bland annat via ett havsdjurs mage, så gör han till slut det han var kallad till. Och så får han en reaktion som många av det gamla testamentets profeter bara kunde drömma om. Folket i Nineve ångrar och omvänder sig. Och då ångrar Gud också det onda han har tänkt och straffa dem med. Men Jona, profeten, han blir sur. Så arg att han vill dö faktiskt. Och så ber han till Gud och säger: "O Herre, var det inte det jag sa när jag var kvar i mitt land? Därför vill jag förekomma det och fly till Tarshish. Jag visste ju att du är en nådig och barmhärtig Gud, sen till vrede och stor i nåd och beredd att ångra det onda. Ta nu mitt liv, Herre, för jag vill hellre dö än leva." Men Herren sa: "Har du rätt att vara arg?" Jona visste i teorin hur Gud var. Men det är liksom som att Jona säger: "Hit, men inte längre, Gud. Det är bra att du är nådig mot mig och mitt folk, men kanske inte helt de här. Nu får det vara nog." Men vi kan också vända det och begränsa det, inte bara mot andra människor, utan också mot oss själva. Vi kan tänka att det är för sent. Att Guds nåd och barmhärtighet inte eller inte längre gäller oss. Det kan vara att vi upplever saker som vi har gjort i våra liv som vi tänker stänger oss ute ifrån Gud och hans kärlek. Vi kan tänka att ja, men det står ju här att Gud straffar. Kanske han vill göra det mot mig. Kanske det är mig han vill straffa. Bibeln är tydlig på att vill du inte ha med Gud, den Gud som är Herren, att göra, då blir det konsekvenser. Men om du undrar om Gud vill ta emot dig sån som du är, så är vägen till Guds famn öppen. Till dig som kanske kämpar med anfäktelse och tvivel: Gud är barmhärtig och vill ta emot dig när du vänder dig till honom som du är. Det står ju i profeten Mikas bok, en annan parallell till Guds presentation, så här: "Vem är en Gud som du, som förlåter skuld och inte tillräknar synd hos dem som är kvar av din arvedel? Han håller inte kvar sin vrede för evigt, för han har sin glädje i nåd." Hör du det? Gud har sin glädje i nåd, för det är så han är. Vi kanske ibland kan tänka att vi är utom räddning, att Gud inte vill ha något att göra med oss. Då kan vi tänka på kung Manasse, en av de värsta kungarna som Guds folk någonsin har haft. Han kallas ibland bara för den onda Manasse. Han återinförde all den avgudsdyrkelse som Herren hatade. Han fyllde Jerusalem med oskyldigt blod, läser vi. Han införde igen att elda barn eller låta sina barn gå genom eld till avgudar. Och Gud sände varningar genom sina profeter, men han lyssnade inte. Om man liksom hade gjort en lista över det som var fruktansvärt för Gud, Herren, så ser vi att Manasse liksom kryssar av alltihop. Och det var kanske inte det värsta. Men vi ser också att kungen förledde Juda och Jerusalems invånare så att de gjorde mer ont än de folk som Herren redan hade utrotat för Israels barn. Han fick alltså med sig folket på det. Och han står också som ansvarig för det. Guds vrede blev väckt mot Juda och Manasse. Och det står till och med, och det gick till och med så långt, att allt det ville Herren inte förlåta. Manasse och folket blev straffade. Kungen blev förd i fångenskap. Men där hände det någonting. Vi läser i andra krönikeboken så här: "Men när han nu var i nöd
bönföll han inför Herren sin Gud och ödmjukade sig djupt för sina fäders Gud. Och när han bad så till honom, bönhörde Herren honom och lyssnade till hans bön och lät honom komma tillbaka till Jerusalem som kung. Då insåg Manasse att det är Herren som är Gud. Och i en apokryf text har vi en bön som tillskrivs Manasse, som är just ett eko från Guds självpresentation. Och den står så här: och ingen kan mäta eller fatta ditt löftes nåd. Du är Herren, den högste, full av medkänsla, sen till vrede och rik på kärlek. Människors lidande väcker din ånger. Du, Herre, har i din mildhet och godhet lovat dem som syndat mot dig att de får omvända sig och bli förlåtna. I din stora barmhärtighet har du bestämt att syndare kan omvända sig och bli räddade. Så står det i Manasses bön. Och så är Gud fortfarande. För att du ska kunna veta och tro att den Gud som är Herren är så. Får Manasse komma tillbaka, så får också du och jag göra det. Det är en svensk sång som jag ibland går och tänker på. Den går så här: vem som helst kan bli frälst, blott till Gud han vänder. Detta bud sänder Gud ut i alla länder. Vem som helst kan bli frälst. Jag satt på spårvagnen för några år sedan med den här salmen i huvudet. Och så såg jag på mina medpassagerare och så tänkte jag så här: du kan bli frälst. Du också. Du där borta också. Varför? Hur? Det beror inte på människans insats, utan på Guds nåd och barmhärtighet. Och på allt han har gjort för att rädda dig och mig. Och inte bara oss, utan världen. Genom korset och den tomma graven, Jesus död och uppståndelse, finns frälsningen hos honom. Och han vill ingenting hellre än att klä dig i den. Gör vi Gud och hans nåd för liten? Sätter vi gränser för hans barmhärtighet? För andra människor eller för oss själva? Den Gud som är Herren vill ingenting hellre än att du ska vända dig till honom och få ta emot den rättfärdighet och nåd som han vill ge dig och allt som ligger i barnaskapet hos Gud. Och därför skriver Andra Moseboken så många gånger: så att du ska känna att han är Herren. Så är Gud fortfarande, också nästa torsdag och nästa månad. För att du och jag ska kunna veta hur han är, kommer han nära oss genom sitt ord och berättar och visar det för oss. Kanske är det en presentation som du hör för första gången. Eller kanske det är någonting som du behöver bli påmind om igen. Oavsett, den Gud som är Herren är så. Barmhärtig och nådig, sen till vrede och stor i nåd och sanning. Vänd dig därför till honom redan idag. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.